Tjena, tjena! Fan, Fredags utmaning. Nu har jag hittat lite grann i alla fall, men vi får hoppas att det blir jobbigt. Jag gjorde en röstning på Facebook, men skitsamma. Men de flesta av er som hade svarat på bilden som jag la ut, ni ville se att mig trycka i mig den här. Carolina Reaper, det är typ ostbågs liknande. Ostbågar. 113 gram. Och jag tänkte på att sätta en timer på 5 minuter. Så får vi se om hur mycket jag har kvar av det. Ska vi bara ställa in klockan här. Vi gör så här, en timer, 5 minuter och 3 sekunder. Vi poppar upp. Jag känner ingen lukt av Carolina Reaper. Ja. Tom. Vad är det då? Vi startar nu. Och där börjar 5 minuter. Den här hade mycket gegga på sig. Gegga moja. Nej. Ja. Det här blir nog fan den sämsta videon, tror jag. Han är sjukt goa. Det ska jag säga, 10 av 10. Riktigt goa. Starkhet. Alltså jag, någon som inte klarar av alltså hettan så. Nu kan jag tänka mig. Då är det starkt. 3 av 20. Det blir jobbigt. För mig just nu är det här. Jag skulle kunna säga att det är 4,5, 5, 10. Nej. Vill ni köpa det här? Gå in på kryddlandet.se. Två minuter. Jag får jobba. En minut kvar. Kom igen. Hur fan? Här.
Jobbigt. Vad minns du? Jag tror inte jag klarar det, jag har... Varför? Åh, hur fan är det? Den här käken. Men den är tom. Nej, jag ska vara petig. En liten jävel kvar. Jesus. Som sagt, skitgå va? Chipset har lagt som en jävla hinna för. Inte händer då. Hettan kanske kommer bygga på TV eller någonting, eller så bara dör ut. Jag känner lite grann. Vänta. Så. Känner lite grann vid gommen ungefär. Långt bak vid gommen. Där känner jag lite hetta. Nu ska vi gå och skölja i munnen. Men jävla svår att ta bort, den sitter i händerna. Men nästa vecka då är det nog starka gummibjörnar. B. Nästa vecka. Går jag och tar en snus. Och så får ni ha en fantastisk trevlig. Tack för att ni kollade. Och som sagt. Vill ni själva prova. Finns på kryddlandet.se. Gluten free också. Skitbra. Trevligt på er, så ses vi.